Hallå jakt- och jägarvänner. Välkomna till Jakt i Värmland. Nu är det äntligen dags för lite återjakt igen. Vi styr kosan mot Gullspång, jag och Morris. Även Jonas är med den här gången. Får vi se om vi kan ha någon lycka. Det har varit väldigt mycket gris på bild. Det betyder ju som vanligt ingenting. Men med lite tur så kanske det kryper ut en liten gris ur skogen. Och som vanligt har vi återjakt, så blir det ju mörkt. Inte mycket att filma. Men det kanske blir lite action när det blir... Det kanske blir dödsök. Då får ju Morris hoppa in och visa vad han går för. Så, vi hoppas väl på det. Vi säger hej så länge, så ses vi när vi är fram. Hej hej! Ja, då är jag på plats i kojan. Här ska jag sitta och mysa några timmar. Får vi se. Det kryper ut en liten gris ur skogen. Ja, det har såklart varit ganska så trevligt om det gjorde det. Här borta är återplatsen. Det var väldigt mycket bökat ute på åkern här. Så vi får hoppas vi kan skjuta någon gris här. Och ute på åkern lite senare. Så, nu är inte åkern något som brukas av någon bonde, utan den bara är där, men de ska ju helst hålla sig ifrån åkern, tänker jag. Vi får se hur det blir. Det har aldrig varit något problem tidigare, så vi kör på det. Hej Spanga! Oh, vad skott. Det gick spridaren. Då har jag bara väntat på grisarna. Hej hej! Så där, då har jag lämnat min koja och är på väg till Jonas. Han har då fått möjligheten att skjuta en gris. Han satt länge och började sikta på 3 stycken av lite större kaliber. Och vi diskuterade väl lite fram och tillbaka huruvida vi skulle få in den där pjäsen i bilen. Men vi kom fram till att det löser sig på ett eller annat sätt. Den blev på plats, den ligger väl någonstans på båten, tänker jag. Ska jag ta och knalla dit och se hur det ser ut. Vi väntar på viltpulkan ska levereras, för den var inte där den skulle vara i Lackholm. Men den kommer snart. Då får vi dra ut den där ur skogen och tvinga in den i bilen. Ses snart! Här är han ju skytten. Ja. Här är han ju skytten och grisen. Ja, han var inte helt oäven. Nej då. Ja, men grattis då. Ja, tack. Hade vi haft kärran nu så hade man ju tagit 3. Vad stod den kvar så länge? Han har sprang i en cirkel så ställde sig. Uppe på höjden tillbaka? Nej, utan det hade skjutstegen.
Jaha. Det är, vet du, perfekt bredsida. Vad fan. Och sen den andra stod precis, sprang ner och ställde sig bakom tornet. Ja. Och sen ut här och så stod de i, i hygget liksom. Så hade Eilert inte varit ute så hade jag kunnat fått en thumbs-up där liksom. Ja, ja, ja. För då är det skitsamma om den här. Ja, ja, precis. Så står jag med. Ja, men den är ju inte görliten. Nej, jag tror att det är en galt, va? Ja, ja, det är det. Liten galt. Men de andra två var aningen större då. Okej. Okay. Ja, men den här är lagom att krångla in i bilen, tänker jag. Ja, precis. Vi kanske ska ta ur den när vi åker hem, eller? Om det är för svårt att få in den i bilen så kanske vi kör det. Men annars är det bättre att ta det i, det i boden. Ja. Nu kan vi åka dit båda två. Ja, precis. För det, så... det är bra där, för han är lite... Han är lite... Han är lite... Han har ont i knäna och i ryggen. Ja, ja. Så det är bra om vi hjälps åt. Ja, men då... Schysst. Ja. Grattis. Tack. Typ. Han var lite läskig, va? Ja, han var det. Hur går det? Han var lite läskig. Så hade maten där, han kan gå på det. Det här är en skogals häckpack. Ja, precis. Jag har några sopsäckar vi kan klinna där i kanske. Mm, kanske jag kan göra det. Vad säger du, Magnus? Titta här. Är det första... griskontakten där. Första viltkontakten överhuvudtaget. Ja, ja. Vi gick ju inte liksom till attack i alla fall då, som Diddy där. Nej, precis. Han är lite för sig. Han är inte gammal heller då. Nej, nej. Gör vi det här smidigt så ska det ju inte vara någon bekymmer. Vi trasslar in det. Åh. Dra lite till. Superbolig som kommer.